för Valencia från eliten. Han är från Atletico. Och Bravo lyckas inte täcka upp vid sin närmsta stolpe. Och Valencia överraskar i ledningen efter jättechansen för Barcelona under första 25. Kom igen och säger Piqué. Nu får vi samla ihop oss. Nej. Bressen, Guilherme Siqueira, vänsterbacken, som kom i januari från Atletico Madrid. För sitt allra första Valencia-mål. Nu gäller det att Piqué och de andra ledartyperna i laget tar tag i det här för Barcelona. Det är Parejo. Och så fyller han på in då när André Gomes släpper den till honom. Den styr ju på foten på Rakitic. Och ändrar riktning och ställer Bravo. Som inte hinner täcka upp den mellan sig och stolpen. Han får ju hjälp av Rakitic fot. Siqueira i det här läget. Det syns ju tydligt på den där reprisen också. Hur den styr in. Och Valencia i överraskande ledning efter Barcelonas fina start. Efter Barcelonas vassa chanser. Nu menar Piqué förstås att... Jo. Pérez och Barragán. André Gómez. En minut tilläggstid. Till Parejo. Parejo som letar en öppning. Han släpper ner den bra på Mina. Och Mina gör mål. Det är 2-0 Valencia. På tilläggstid. Santiago Mina 2-0. Och nu skakar det rejält under fötterna för Luis Enrique och Barcelona. Där Valencia ökar ledningen på tilläggstid. Santiago Mina gjorde mål på Mestalla i höstmötet. Sent i matchen kvitterade han till 1-1. Och nu med ett sent mål i första halvlek. Ser till att Luis Enrique och Barcelona har en rejält jobbig uppgift till den andra halvleken. De bet sig fast där uppe efter det där inkastet som det tog ett tag att få igång spelet med. Men till slut med den där bollen in då, Parejo. Och så är det Sergio Roberto som går bort till markeringen. Släpper sin kant. Går in för mycket in i planen. Hamnar bredvid Piqué och då får Mina öppningen som han utnyttjar via fingrarna. Och Claudio Bravo. Perfekt boll levererad av Parejo. Och Mina. Fram till 2-0 för Valencia. Siqueira som snabbt fick vända om. Får i spel. Bryts av Piqué. Rakitic. Messi. Neymar släpper den till Alba som lägger in den. Messi är i mål! Leo Messi är tillbaka i målprotokollet. Reducerat för Barcelona. Och hans 500:e mål i karriären gör han med högerfoten, Messi. Och nu är det kontakt. Och nu vill Luis Enrique ta tillvara på drivet. Det var ett tag sedan han nätade. Han har målats i 5 matcher. Men med högen. Mål nummer 450 för Barcelona. Nummer 500 totalt i karriären. För Leo Messi.